En nyvattnad grusbana, vindstilla, nya bollar. En motståndare som du vet att du besegrar, kanske bästa kompisen i allra helst. Stoppbollar som gräver sig ner i gruset. Finns det något mer underbart, något mer härligt med tennis egentligen? Jag tycker faktiskt inte det. Och därför är det ju en högtidsstund att stå här uppe idag 1 maj på Salks utomhusanläggning. Där vi bakom oss har 5 fantastiskt fina grusbanor. Och jag står här med Salks sportchef Johan Porsborn, och det är en högtidsstund för dig och för klubben just idag. Det är klart det är när man får inviga våra fina grusbanor den 1 maj. Alla är välkomna på öppet hus och spela hur mycket som helst med 11-15 tennis, vi har paddel, solen skiner. Det är klart att det är trevligt. Och när man tittar på svensk tennis tillbakagång så pratar man ju ofta om det att svenska juniorer spelar för lite på grus. De lär sig inte riktigt om grunderna. Håller du med om det, att det är en bidragande orsak? Det tror jag faktiskt att det är. Jag tror att vi ska spela mycket på grus. Jag tror att vi ska spela mycket utomhus. Jag tror man lär sig bäst tennis när man spelar utomhus. Det blåser, det solen skiner lite grann och stör. Bollen studsar lite fel, man måste anpassa sig. Kan vi spela mer utomhus, då tror jag vi har mycket att vinna. Och det är klart att vårt klimat är ganska tufft. Vi kan inte spela utomhus alla årets månader. Däremot så kan vi spela extra mycket när det är sommar. Man är ledig från skolan, man kan öka volymen tennis. Och då tror jag att man kan lära sig väldigt mycket tennis. Om du går in på lite nörddetaljer, vad tycker du är det viktiga man lär sig av att spela just på grus? Alltså inomhus i all ära, men utomhus så måste man spela ett helt annat taktiskt spel. Man måste ha mer tålamod, man måste kunna manövrera ut motståndare, man måste kunna mer olika saker utomhus. Förstå skruvar, förstå vinklar på ett helt annat sätt. Så att det tycker jag är den största skillnaden på att spela utomhus och spela inomhus. Hur tycker du att juniorerna tacklar den här övergången? De kommer från relativt snabba inomhusgolv. Hur tycker de tacklar det så här i början? Alltså, vi har ju varit i Kroatien på ett läger med många av juniorerna, så att vi fick mycket grustennis där. De som var med i Kroatien har naturligtvis en klar fördel i början. Men nu i början så handlar det mycket om att slå mycket, komma in i underlaget. Personligen tycker jag att det är lättare att gå inomhus till grus faktiskt än tvärtom. Jag tycker det är mycket lättare, och det brukar kanske ta några dagar sen när man är inne på det. Men det vi märker som tränare, det är att man i regel spelar med alldeles för små marginaler när man kommer inomhus till utomhus. Vi måste jobba med att spela med marginal över nät, innanför linjerna, hålla en bra båge på bollen över nätet, och det jobbar vi jättemycket med. Och Johan är ju själv en grusgnetare av klass, eller hur? Ja, jag själv tycker att grus är väldigt trevligt. Det är ett ganska fysiskt spel om man spelar på ett visst sätt, och man måste tänka till lite extra. Jag tycker det är väldigt roligt att spela tennis på grus. Vissa har ju jämfört med att spela som schack så att säga när man spelar grustennis. Så att, man måste tänka till lite grann, och det är väldigt trevligt och roligt tycker jag. Och han reagerar inte ens på gnetare, det tycker jag är jättebra. Under sommaren här, hur många timmar kommer det spelas här på Riksby? Vi har ju öppet då fram till hela augusti. Vi kommer att ha öppet ett par helger i september också. Så att, det är klart att det kommer att bli väldigt många timmar. Det finns stora möjligheter. Nu i början så har vi ju tävlingar med Next Generation Cup. Vi kommer att ha RM i augusti. Förbundet Tennis Stockholm är här och spelar mycket. Det är inte så många lediga banor. Men efter midsommar så finns det mycket, mycket lediga banor. Så man kan spela riktigt, riktigt mycket tennis. Berätta lite om tävlingarna för de som är sugna att komma hit och titta. Vilka datum går de? Ja, vi har Next Generation Cup som går alltså 5-17 maj. 11, 13 och 15 års kval på flicksidan där Sverigefinalen går i Båstad. Sen har vi i augusti direkt efter Junior SM i mitten på augusti så har vi Junior RM. 12, 14, 16 och 21 års klass. Grymt! Ja, men vad kul! Och vi tackar Johan Porsborn, och ni ser här bakom, det är full fart på samtliga banor, och det är full fart också på paddelbanan. Nu ska Johan byta plats här med en minst lika viktig person här uppe på Riksby, nämligen John Benedict, platschef på Riksby, har jobbat hårt med banorna här under de senaste veckorna, för vädret har inte varit till din fördel. Nej, det snöade ju ända fram till i onsdags, och när jag var här i torsdags kväll, då var banorna jätteblöta. Så vi har jobbat hårt nu fredag, lördag, söndag på att banorna ska bli spelklara. Och de är något mjukare än normalt, men fortfarande ganska bra.
Och då är det vältning som hjälper främst naturligtvis. Hur många runder går man? Hur många timmars vältning återstår innan banorna tycker du är som de ska? Det är ju i maj man lägger grunden för säsongen, men några timmar per dag skulle jag bedöma. Både motorvältning och med handvält. Och medlemmarna är villiga, de vill inte bara spela, utan tycker det är kul att dra välten också, eller? Om man mutar med lite glass så brukar det gå. Okay. Det brukar det göra. Och John har mycket glass här inne, så det är bara att komma och välta, eller hur? Grus, förr visste man att det fanns en typ av grus egentligen på alla banor, på svenska banor, och det var det man spelade på. Nu finns det en mängd olika sorter, och ni har vilken typ av grus? Vi har det så kallade Båstadgruset, som anses vara det finaste i branschen. Och det är lite mer svårjobbat än andra grussorter vad jag har förstått. Men när det är bra så är det väldigt, väldigt bra. Men innebär det också att ni kan börja er grussäsong lite senare än de som har en annan typ av grus? Det där är en väldigt känslig fråga tycker jag. Men jag ser ingenting i vår grussort som gör att vi skulle starta senare. Utan eventuellt måste vi börja förberedelserna lite tidigare. Men nu har vi haft extrem otur med vädret också. Så att vi har haft vädrets makter emot oss. Men med lite mer tur så hade vi kunnat varit igång mitten på april. Och nu kommer det naturligtvis vara i synnerhet Salk-medlemmar som är här uppe och spelar. Och speciellt idag naturligtvis när det är invigning och öppet hus. Men mig eller andra som inte är Salk-medlemmar så känner, oj, nu vill jag spela på grus. Är det bara att komma hit och lira? Ja. Nu som Johan sa lite tidigare så har vi ju SEB Next Generation Cup mellan 5 och 17 juni. Men det finns fortfarande lite tider på kvällar och helger. Så att det är bara komma hit. Tiderna finns tillgängliga på Salks hemsida, salk.se. Eller så kan man ringa hit på 08 634 00 00. Då finns det alltid personal på plats. Vad kostar det att hyra en timme här för den som inte är medlem? Då kostar det 175 kronor. Och det tycker jag är mycket spel för pengarna. Det är det ju, för på grus får man ju väldigt mycket spel. Ja, många bollar får man. Vi pratar om Johan Porsborn här, grusälskare istället för gnetare kan vi säga. Du, din egen tennis på grus? Ja, jag spelar ju ganska flack tennis och spelar nog lite halv på chans skulle jag säga. Så att min tennis passar klart bättre inomhus. Men jag tycker grustennis, det är något magiskt med grustennis. Att spela en sen sommar eftermiddag kväll mot bra motstånd, långa bolldueller, bli riktigt trött och sen njuta av en läsk på vår veranda. Det kan inte vara så mycket bättre. Läsk efter matchen, det är perfekt efter en lång grusmatch. Nej, men vad kanon då? Vad kan vi säga mer? Det droppar in väldigt mycket folk här. Och ni kommer ha lite servering här under eftermiddagen och annat kanske? Ja, vi har ju korv och smörgåsar och dricka gratis till alla våra besökare. Och folk får också chans att prova på paddeltennis som vi nu har haft igång. Det är den tredje säsongen som vi har det igång. Många tennisklubbar lanserar ju paddel väldigt hårt och blir det för mycket snack om paddel och för lite om tennis ibland ute i klubbarna? Ni är inte rädda att paddeln ska ta över eller blir det istället att paddeln blir en väldigt bra inkörsport till tennisen? Det tror jag. Flera av våra stamkunder spelar både och. Spelar en timme grustennis och en timme paddeltennis. Och jag ser inget problem i det. Jag tror snarare att folk kan få upp känslan för tennis via paddel och där bli tennisspelare på riktigt. Ja, men kanon, då säger vi tack och hej från Salks utomhusanläggning på Riksby som spelar en väldigt stor roll för Salk men också för Stockholmstennisen och för juniorerna här. Det är en väldigt värdefull plats för det finns inte så otroligt många grusbanor runt om i Stockholm. Så att hoppas den här anläggningen finns kvar i ytterligare väldigt många år. Tack och hej från Riksby.